Charlotte Selbäck, det blev inte som det här var tänkt. Det blir förlust mot Villa i SM-finalen. Vad säger du om matchen? En väldigt tung förlust. Vi vet ju att vissa matcher mot Villa har blivit så här, och vi hade en väldigt skön känsla inför och under matchen, men vi får inte in bollen och de får väl in det mesta de försöker på, så det blir väldigt, väldigt tungt, och det blev inte som vi tänkte. Det blåste rätt mycket där ute. Hur var förhållandena? Ja, det var ju dels vinden då, sen blev det ju knottrig is efter ett tag, men i första halvlek har vi ju motvinden där vi jobbar på väldigt bra. Synd att de får in trean där precis innan halvtid, men vi sa det att kommer vi in med ett eller två målsunderlag så ska vi vara väldigt nöjda, för då vet vi att vi har med vinden i andra. Och vi går ut med en väldigt skön känsla också och börjar jättebra, och sen får vi bara inte in bollen och de gör fyran. Och då blir det lite pyspunkten. Så blir det förlust, såklart deppigt här inne, men om vi pratar lite om publiken idag, Västeråsarna som har på plats, vad säger du där? Ja, det är ju halva grejen när man förlorar så här, att man vill ju verkligen bjuda alla västeråsare som har tagit sig hit på en bra match liksom, och förlora med 8-1, det är ju inte någonting man vill framför de här, och vi är väldigt, väldigt tacksamma, och vi älskar ju att spela inför så här mycket publik och får inte chansen så ofta, så vi är väldigt, väldigt tacksamma, och vi är väldigt ledsna att vi inte kunde ge dem en seger idag. Du pratade lite med dina lagkamrater inne, vad säger ni så här efter matchen? Hur deppigt är det? Det är väldigt deppigt. Vi är ju inte nöjda med hur det slutar liksom, och sen rinner det ju iväg i slutet, och det är ju jättesvårt att veta hur man ska agera också, för vi ger ju aldrig upp, så vi kommer ju aldrig backa hem och spela på ett resultat i en final. Så det är deppigt där inne, men om några dagar så vet jag att vi kommer vara väldigt stolta över prestationen vi har gjort i år, för vi har gjort en väldigt bra säsong. Men det är bara synd att det ska sluta på det här sättet. Stefan Nils Jonsson, det blir förlust i SM-finalen mot Villa. Vad säger du om den här matchen? Ja, men det är ju egentligen två matcher. Det blåser rätt hyfsat där i första halvlek, och sa det innan. 0-0 är ett fantastiskt resultat, och ett eller två mål i baken, det är inte så farligt, utan det är helt okej. Så vi höll ju 2-0 tills det var en minut kvar på första halvlek, och släpper in. Jag tycker de skapar inte så mycket Villa egentligen. Vi var ju lite slarv och lite bolltapp som de gör mål på, men för en period där i första halvlek tycker jag vi är riktigt, riktigt bra. Vi krigar ju och sliter, men det är svårt att spela i motvind, så det är jobbigt, och så lite halvjobbig is. Sen i andra är jag helt övertygad om att vi ska kunna gå ikapp dem. Men vi fattas lite så där det distinkta i det vi gör, och får ju inte riktigt igång vårat spel. Så nej, men sen behöver vi ju liksom chansa i andra halvlek där och trycka upp folk, och det är klart att det blir luckor, och då har de väldigt individuellt duktiga spelare som får rätt mycket ytor. När känner du att nu är finalen kör? Ja, vi håller på att ta timeout där när de gör 4-0, och så blir det 5-0 rätt snart efter. Jag är fortfarande, för man vet i en sån här match att gör man något mål så då börjar motståndaren fundera, och så, men ja, vi fick inte, till slut fick vi in målet, men det var lite för sent, och vi var inte tillräckligt distinkta i våra avslut. Ni har lagt ner ett otroligt jobb hela säsongen, både på och vid sidan av isen. Hur är det att avsluta på det här sättet? Ja, men det är klart, det är alltid surt att förlora, och en final så här, det blir så, det blir så tydligt när man förlorar, och även när man vinner. Men just det här, det är ju svårt att se liksom allt bra vi har gjort och var vi startar någonstans. Men när man får ändå lite perspektiv på vad som har hänt i föreningen de sista åren, att det har försvunnit väldigt mycket bärande spelare och landslagsspelare, och man har byggt lite nytt sådär, så jag är ändå stolt över det här gänget som vi har slitit på ordentligt, och jag är glad att vi får åka hit och spela en final. Sen är jag otroligt förbannad av att vi förlorar finalen, men det kommer väl att gå några dagar. Men det är ju sådär att
lite rutin och så känns det som jag är ju redan här nästa år. Ja, men jag är där. Man är ju lite störd ibland på det här sättet, men jag nästa år, då jäklar ska vi stå här. Vad sa ni om omklädningsrummet här efteråt? Det är ju inte så mycket att säga egentligen, mer än att vi har gjort en fantastiskt bra säsong och alla de här som har varit runt i kring laget som har lagt ner ett fantastiskt jobb och så många timmar och stötta och ja, som sagt, det är ju svårt efter matchen att tycka någonting är bra liksom. Det behöver nog gå en dag, så får vi fundera lite kring det. Publiken här idag, det är rätt mycket VSK på plats, vad säger du om det? Ja, det är, åh gud vad glad jag blir. Och synd att det är lite halvtaskiga förhållanden ändå. Men det är ändå rätt bra kvalitet på matchen, och sen så kunde det vara lite bättre kvalitet om det kanske hade varit lite bättre is och sådär. Men man blir ju oerhört glad att det är så många västeråsare som är här, och för de här tjejerna är verkligen väl värda att uppmärksammas. Tack så mycket. Tack.